Idag ska vi prata om multiplikationstabellen och det är jag som är Kalle. Säg någonting. Hej hej! Så, då ska vi titta på varför vi ska lära oss multiplikationstabellen. Och min erfarenhet säger att om du kan den utan till så blir det lättare att få energi över i dina räkningar. Så att du kan ägna dig åt mer avancerad och mer spännande matematik på en svårare nivå. Om du kan den utan till så blir det lättare att lära dig andra matematiska moment som bråkräkning, skala, ekvationer och algoritmer. Så det är jätteviktigt. Vi ska titta på 5 olika metoder. Vi ska titta på upprepad addition, dubbla faktorer om ena faktorn är jämn, utgå från de tabeller du kan, memorera och 2 stycken olika fingermetoder. Upprepad addition. För att du ska förstå den här metoden så är det viktigt att du förstår att multiplikation det är när du tar flera saker och adderar dem. Till exempel om vi tittar på 3 multiplicerat med 8. Du vet att det finns 2 olika multiplikationstecken minst. Då kan det betyda att du tar 3 stycken, siffran 3 8 gånger, va? Så här. Då blir det 24. Men det kan även betyda att du tar siffran 8 3 gånger. Ser du? Och det där är viktigt att du vet att det liksom blir samma produkt så att du kan utnyttja det när du räknar i huvudet och när du använder papper och penna. Okej? Det är en jättebra metod för att komma igång. Om du tycker det är jättesvårt och jättekörigt så börja med den så kommer det liksom bli lättare och lättare. Och du kommer snart hitta effektiva metoder. En av de effektiva metoderna kommer vi titta på efter den här. Vi kan titta på den här först då. Då ska vi se. 6 multiplicerat med 8. Hur gjorde vi nu då? Ja, då väljer jag att ta och köra så här. Oj. Oj, fint. Då har jag alltså 6 stycken 8 och sen väljer jag så där när jag jobbar brukar jag tänka att jag lägger ihop dem parvis. Det brukar funka för mig. Och då har vi 32 adderat med 16 som blir, jajamensan, samma sak som förra gången. 48. Visst. Prova. En metod som bygger lite grann på den metoden vi precis gjorde. Om vi till exempel har 2 jämna faktorer. Då ska vi se, vi gör sådär och sen så gör vi sådär. Då betyder till exempel 6 gånger 8, det betyder ju det här, eller hur? Då kan du ju tänka att du tar bara halva här. 8 adderat med 8 adderat med 8. Som blir 24. Och sen dubblar du det. Då blir ju det 48 igen, va? Vi tar den här. 9 gånger 4, 9 gånger 2 är 18. Dubbla det. Japp, 36. Så det kan bli ganska effektivt. Då ska vi se. Utgå från de tabeller du redan kan. De flesta elever jag träffar kan ju då 2, 5 och 10. Och så självklart 1 och 0. Och då kan vi utnyttja det. Om vi tänker 8 multiplicerat med 6 igen. Tar vi 5:ans tabell. Den kan vi. 8 gånger 5. Saknar 1. 8, va? 1 plus 5 blir ju 6. Alltså 40 plus 1 8 är 48. Ett exempel till. 4 gånger 12. Vi tar 10:ans tabell. 4 gånger 10. Saknar 2 stycken 4, va? 4 gånger 2. Blir 40 plus 8 är 48. Här kan du hitta massa olika sätt och våga prova. Den här tycker jag är jätterolig. För här blir det liksom lite mer matematik tycker jag. Ja, nu ska vi memorera. Det finns ju många som gör multiplikations
tabellen genom att memorera. Ett sätt är att göra vändkort. Klipp ut kvadratiska rutor. Skriv multiplikationen på ena sidan. Till exempel 4 gånger 6. Så skriver du produkten på andra, 24. Och så gör du ett gäng sådana kort. Du kan ju bara göra med dem som du tycker är jobbiga. Sen tittar du på multiplikationen. Vänd och säg om du får rätt svar. Det är ett sätt som jag tycker är bra. Fråga matteläraren eller om han har en sån här tabell. En lathund eller hund. Kan vi titta här. 2 multiplicerat med 2. Det blir 4. Ska vi ta en till. 6 multiplicerat med 5. Går vi dit. Och så går vi dit. Jajamensan. Kolla vad som händer. 6 multiplicerat med 5. Och då kom den dit. 30 va? Så det kan man ju också memorera. Du kan även, tycker jag då, använda iPaden. Bra appar som jag tycker är Mathmatic som är snygg. Där har du alla 4 räknesätten. Och en fantastisk engelsk uppåtpuffmaskin om man vill ha ljudet på. Eller Multiply som då är lite mer tävlingsinriktad. Prova! Då ska vi kolla på metoder kring 9ans tabell. Så då ska vi se. Då ska vi se. 9ans tabell med fingrarna. Låt oss säga 9 multiplicerat med 6. 9 multiplicerat med 6. Då börjar vi med 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vik ner det fingret. Ser du? Då har vi 1, 2, 3, 4, 5. 50. 1, 2, 3, 4. 54. Vi tar ett exempel till. Låt oss säga 8 multiplicerat med 9. Tar vi 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Då har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 10-tal och 2 ental. 72. Okej? Fungerar på 9ans tabell alldeles utmärkt. Så då ska vi titta på när vi multiplicerar mellan 6an och 9ans tabell. Ska vi se hur det ser ut. Ja, då tar vi en fingermetod till som fungerar med 6an, 7an, 8an och 9an. Så, du får tänka att vi har ett multiplikationstecken mitt i mitt ansikte då. Så vi har ena faktorn där och vi har andra faktorn där. Så säger vi 7 multiplicerat med 8. Då har vi en hel hand där som är knuten. Det blir en 5. 6, 7, 8 har vi där. 8 multiplicerat med 6, 7. Ser du? 5 fingrar sticker upp. Det är 10-tal. 50. Och sen multiplicerar vi entalen som är knutna. 2. Där. Multiplicerat med 3. Där. 3 multiplicerat med 2 blir 6. Sen adderar vi. 50. 2 multiplicerat med 3. 6. 56. Lite struligt va, men det tar en stund och sen har jag sett de som är jättesnabba på att fixa den där. Så vi tar en till. Ska vi ta 7 multiplicerat med 9? Prova. Okej, visar jag. 5 och 5. 6, 7. 9 på den här då. 5, 6, 7, 8, 9. Många fingrar sticker upp. Så. Jajamensan. 6. Och sen har vi entalen. 3 multipliceras med 1. 63. Det går jättebra. Vi tar en sista. 8 multiplicerat med 8. 5, 5. 6, 7, 8. 6, 7, 8. 6 10-tal. 2 multiplicerat med 2. 4. 64. Prova, träna. Den är kanon.
Så, då var det slut för idag. Jag hoppas du har fått med dig någon metod. Prova. Sådär. Och har du någon annan metod som du tycker vi ska presentera, så förklara, skriv. Spännande. Hej då!